Det pratas mycket om kodning nu och att alla ungar ska börja koda och så. Men du menar att kodning, det är mer som det är här och nu. Det är ingen framtid. Berätta. Ja, nej, men jag tänker väl så här att självklart inför den utvecklingen på arbetsmarknaden vi ser, där vi har liksom en stark automatisering, robotarna liksom tar över mycket av våra arbetsuppgifter, så är det väl så att naturligtvis så ska vi rusta oss för en arbetsmarknad där vi har fler och djupare digitala kunskaper. Det är liksom, vi närmar oss en framtid där koda, programmera är det nya läsa, räkna, skriva. Mm. Mer som hygienfaktorer. Det är mer hygienfaktorer. Mm. Och det är inte så. Sen ska vi ju, och så kan jag provocera ibland och säga, men hur många programmerare kommer vi behöva? För vi ser ju nu en utveckling på teknikområdet där vi har liksom maskiner som och datorer och robotar som har artificiell intelligens och som har möjliggjort machine learning. Alltså, de lär sig själva och förbättrar sig själva. Det är klart att de kommer säkert kunna programmera sig själva i framtiden också. Men om inte kodningen hjälper, vad är då de här framtidens färdigheter som vi är ute efter? Vilka är de då? Jo, alltså jag vill bara framhålla, jag tycker ju som sagt att koda är det nya läsa, räkna, skriva. Så det är liksom en hygienfaktor återigen. Så att jag dissar, en baskunskap. Ja, jag är liksom inte negativ på något sätt. Men vi måste se längre fram. När vi har ett fullt ut automatiserat arbetsliv, vilka färdigheter är det liksom kvar? Mm. Vilka blir de mänskliga komparativa fördelarna? Vad är det vi människor kan göra äntligen få möjlighet att utveckla och förädla fullt ut? Mm. Och de är... Ja, då har man tittat. Och vi tittar då i vår rapport som vi har sammanställt från Osborne & Frey, som har tittat på vad är det mänskliga unika. Och då kommer man i stort sett ner till 9 färdigheter. Men de första 3, som handlar om fingerfärdighet, förmågan att liksom styra och manövrera i trånga utrymmen och så, det är ändå bara en tidsfråga innan det kan liksom automatiseras. Mm. Så att jag skulle titta på de 6 efterkommande, de som följer efter de första 3. Och då handlar det liksom om, ja, fritt översatt då, det handlar om nyfikenhet, det handlar om kreativitet, social intelligens, det handlar om övertalningsförmåga, förhandlingsförmåga och omsorg om andra. Nu vet jag inte om det där blev 6, men typ. Det känns som ett paket av genuint mänskliga färdigheter. Ja. Hur tycker du att vi, var och hur tycker du att vi bäst ska stimulera de här? Ja, men det är det vi måste se till. Vi måste ställa oss den frågan överallt i alla områden i samhället. Hur, givet de här kompetenserna eller färdigheterna, ska jag säga, har vi system som entusiasmerar och bygger det, som rustar oss för den resan in i framtiden vi nu ska kliva på, eller är på redan. Mm. Den kommer vare sig vi vill eller inte. Så det är väl det som vi måste se över. Liksom, från liksom, egentligen att vi... Jag som förälder då, uppmuntrar jag rätt färdigheter, kan jag göra någonting mer? Från förskola till universitet, hur tränar vi de här skillsen och vidare ut i arbetslivet naturligtvis? Vad ska vi göra vi som föräldrar? Ska vi sluta tjata om läxor och heja på YouTube och spel istället då? Eller? Ja, det är väl inte så dumt. För vad jag tror ändå är att hur vi bäst röstar oss inför en framtid där 65% av alla som börjar skolan idag kommer ändå jobba med jobb och yrken och så som inte finns idag. Mm. Så det finns liksom ingen idé att sitta och gissa framtidens jobb, utan det är bara så här, vi bygger oss så redo och rustar oss så gott det går. Och då tänker jag att just den här innovativa, kreativa förmågan är att se sammanhang, är det som kommer vara oss bäst betjänt av att ha utvecklat. Och jag tänker så här att, jag tror det var i förrgår kväll så gick jag runt, vet, hemma och min 5-åring skulle till att sova och jag går och viker tvätten så går och lyssnar då på när farfar ligger och läser en saga. Och sen i slutet på sagan så ställer han en fråga till min son så här, vad ska du bli när du blir stor då? Ska du bli polis, brandman eller jobba på bank? Så här. För det är yrken som man som 5-åring då kan förhålla sig till. Och då blir tyst en lång stund och jag stannar liksom upp där för jag tänkte, undrar vad han svarar. Och då hör jag han slår ihop boken med en smäll och så säger han, när du farfar, när jag blir stor ska jag bli fjäril. Och man kan ju bli lite förskräckt över det svaret. Jag tycker det är ett härligt svar. Men det sätter ändå liksom,
jag tror att jag har gjort någonting rätt. För jag tror nämligen att det bästa vi kan rösta oss med, det är just fantasin. Och förmågan att liksom, ja, en del kan ju prata om att vi måste vara rörliga och anpassningsbara och att man kan se fjärilen som metafor för det. Men jag är ute efter mer att det handlar om att vi måste bara våga släppa de föreställningar vi har och de föreställningar och de kunskaper som vi bäst liksom hittills har rustat oss för den arbetsmarknaden som har funnits. För runt hörnet kommer det finnas någonting helt annat. Vi vet inte riktigt exakt vad det är. Nej. Men det kommer lösa sig med nästa generation, för de kommer klura ut det. Och det är det vi ska entusiasmera. Inte hålla tillbaka dem i våra färdigbyggda system och lösningar. De kommer finna sin egna. Och det är det vi ska knuffa fram och stimulera. Både som föräldrar och skola och system längre fram. Bra. Tack. Tack.